beautiful. Yep. But it's also really scary. I want to show you something. What? There are some really strange creatures in the water. You're getting weird. Come on. Oh, what is it? This is Swedish food. Can I touch it? Yeah. There is something I have to tell you. All right, shoot. You're a bet. What? A bet. My friend has to pay me 1,000 Swedish kronor if we make love tonight. Are you serious? Vi ska köra fyran. Vad fan säger du? Fyran ska vi köra nu. Tre, fyra. Vem då? Lina. Vad fan skulle hon göra på scen? Vad fan, kolla, hon sitter ju där. Ja fan, det är hon. Soft. Fan, kom igen, vi kollar. Va? Följer du med mig? Snälla, följ med mig bara. Okej? Okej. Alors, ça fait bien chaud, hein? Vous avez tout filmé? What is it? Guess what? What? I have you on film. I didn't know a thing about you. So I asked the crew to follow us. Are you joking? No. You might even use it in the program. Makes us kind of even, doesn't it? Look. We had a really nice time, right? I like you. I want to see you again.
You're a really nice guy, but I just don't have time for this. Till dig och din firre. Kan du ta den när jag kommer snart? Ska du gå? When she arrives, it's already over. When she Vad gör du? Shit. Tjena, läget? Har ni någon sprit eller? Ta den så får du. Fan vad kul. Bra. Schysst. Tja då, ha det bra. Samma. Caesars Palace, jävla skitband. Vad vill du göra nu? Alltså, vad vill du göra nu? Vad vill du? Kolla, det är helt okej alltså. Vi kollar på tv, beställer upp lite käk och sen så kan vi bara snacka lite. Okej? Okay? Hallå? Är rumservice? Ja, vad bra. Vi vill ha en grillad kyckling. Och en matsallad med getost och vitlöksbröd och rostbiff. Jaha, det är bra nu. Och potatissallad och jordgubbar. Oh. Och glass. Vadå sent? Igen. Hallå? Ja, du hörde vad hon sa. Ja, just det. Ja, nu med en gång. Ja, det är bra. Släng in två flaskor vitt också. Fan, du var hungrig. Åh, shit, alltså. Okej. Fan vad gott alltså. Mm. Är du hungrig? Mm.
Åh, för fan. Nu, varför tog du med mig? Jag tror att ödet. Tror du på ödet? Nej, jag tror inte. Jag tror på kärlek, tror jag. Jaha. Kärlek, vad är det? Nej, men om man vet det så behöver man inte fråga. Hörru, kärlek, det är bara en massa kemiska grejer som gör att man blir kåt och konstig. Lyckligtvis går det över ganska snabbt. Älskar du inte någon? Det behöver jag inte. Alla älskar ju mig. I'm the rockstar, you know. Mm. Then I'm a walking dead, a zombie. Y'all kid, rewind, listen to the shit again. Next time you might comprehend the message I send. Independent is not a dream, but the only way of life. Cause I'm not really alive if somebody else control my destiny. Making the important choices for me. Then I'm a walking dead, a zombie. Ja, men din kille då? Vad vill du veta? Men är du kär igen? Ja, det är väl. Vadå väl? Vadå? Han är ett jävla svin, fattar du? Är inte alla killar det då? Du också alltså. Jag är det största svinet som finns. Megasvin. Hur mår du egentligen? Jag mår bra. Hur mår du själv? Du vet, när någonting bara händer, när man absolut aldrig skulle kunna tro att det skulle hända. Allting bara rasar. Jag blir så ledsen när saker inte är som jag tror att de är. Ja, är du ledsen nu då? Nej. Eller ja, lite. Ja, då tycker jag du ska slå sönder någonting. Det är bara att köra. Kan jag ta det här? Mm. Jag tar det här också. Mm. Deal, that means something in it. For both parties, not a big piece for the company, a small one for the artist. I work the hardest. You sit on a chair, on your fat ass. Vad skulle du vilja göra mest av allt om du fick välja? Åka iväg, tror jag. Långt bort. Från alla människor. Hur långt då? Huvudsaken är att man stannar så länge så att det blir en skillnad, liksom. Då gör vi det då. Ja, visst, gärna. Jag menar allvar. Säkert. Okej. Ska vi inte sova lite först? Ja. Just. Jaha, vem är du då? Mark.
Ja, men var är ni någonstans? Vi är på hotell Oscar. Vadå för jävla hotell? Var ligger det någonstans? Ja, men svara. Jag vill prata med Lina. Sjort. Åh, gud vad skönt. Hur är läget? Bra. Det är... Jag tror jag gjorde bort mig. Jaha. Min morsa ringde. Hon väckte mig. Var hon arg? Ja, hon skrek och slängde på luren. Jag vet inte om det är... Vad brukar man göra så? Hon måste vara galen nu. Det lät skogstokig i alla fall. Nästa gång du sticker för en spelning så vet du vad som händer. Men jag skulle bara säga att vi blir försenade iväg några timmar. Men det verkar inte vara något problem för dig. Nej, nej, det är lugnt. Du kan sticka nu. Alltså, vad håller du på med? Lägg av, stick härifrån. Ta de här så snackar vi inte mer. Stick härifrån, säger jag! Gå! Vad fan gör du? Jag ska gå nu. Hejdå. Ja, hejdå. Ja, det där var jävligt nödvändigt. Tack. Oj. Det var ju inte meningen. Du vet att det inte hände något. Ja, hon ville impa på sina tjejkompisar och så... Vi pussades, men det var allt. Sen kom du och jag hann inte förklara. Du vet att jag aldrig skulle göra något sånt. Jag älskar ju dig. Och du då? Var du varit? Vill du verkligen veta det? Det är klart att jag vill veta det. Du kanske var med han Mark, eller? Ja. Det hände ju ingenting. Något hände något. Tror jag är dum i huvudet, eller? Vad fan, var har ni varit då? På hans hotell. Hans hotell? Jaha, vad är det för hotell då? Hotell Oscar tror jag det heter. Ja, vad gjorde ni då? Kolla på tv. Pratade och sov. Sov? Sov du över där? I samma säng? Hör du, mannen? Vakna. Vad är det? Vad är det för lirare? Jag har ingen aning. Hör, du måste vakna och ge mig pengarna. Jag vann vadet. Ärliga. Nej, det är sant. Nej, du ljuger. Nej. Varför skulle jag ljuga? Skulle inte det vara lite patetiskt? Ja. Nej, hon var en gudinna. Är det sant? Ja. Soft. Jag tror att jag är kär i henne faktiskt. Nej, nej, vad fan gäller stålarna nu? Nej, men det är sant, jag vann.
Okej. Okay. Då vill jag se trosorna i så fall. Okej. Okay. Du vinner. Jag ger mig. Jag fejkar hela grejen. Var är mitt pass? Vänta, jag kan förklara det där. Vadå vänta? Ge mig passet. Jag har inte passet. Vadå har du inte? Är du helt jävla puckel? Jag ska fixa det där åt dig. Jag ska... Vadå ska jag fixa? Det är ju för sent, din jävla idiot. Okej, jag fattar att du är arg, Milla, men... Jag är så jävla arg. Fattar du inte att du har sumpat hela min jävla utställning? Åh! Ola. Ja? Vi ska handla, kom. Nej, men alltså, jag pallar fan inte det, alltså. Ola, vi ska handla. Kom. Ja, man har... Men Ola, han måste ju fatta. Va? Han kan ju inte gå runt och ta andras tjejer hur som helst. Han har ju hånglat med Lina. Va? Alltså, bara för att han är känd så... Kan han inte hålla på hur som helst. Men vi ska bara snacka med honom, alltså. Ja, vi ska bara snacka med honom. Så att han fattar. Va? Han måste ju fatta, eller hur? Speciell faktiskt. Han är sex då? Jobbar väl inte i säng med vem som helst? Mark är väl inte vem som helst? Vad ska jag göra med Kalle då? Ja, jag vet inte vad jag ska tro faktiskt. Kalle, han är ju jättefin. Och sen så är ni ju faktiskt kvitt nu, eller hur? Ja, men jag vet ju inte om han ljuger eller inte. Du vet inte om han gjorde någonting och dessutom är inte du speciellt oskyldig heller. Du sov ju över hos Mark. Ja, men det är väl ändå skillnad. Tycker jag ska förlåta honom? Jag tycker inte du ska göra någon big deal av det. Låt honom svettas lite eller något sånt. Vad fan håller du på med? Sticker, vad fan? Sköt din jävla stjärna! Vadå stjärna? Vad fan snackar? Ditt jävla rockfyllo. Va? Hon är min, fattar du inte det? Vem då? Du ska fan inte knulla några små brudar. Och Lina, är det din tjej? Hon snackade lite om dig. Hon sa att du var ett jävla svin. Säg förlåt. Säg förlåt, sa jag! Kärleken är fin. Och så fin. Kärleken är din och min. Din och min. Och jag släpptar tagen. Ja, va? Den gamla låten. Jo. Lina, jag måste snacka med dig. Kom till mig. Jag vill bara kolla så att vi är vänner igen. Du vet hur mycket jag tycker om dig och... Det som hände igår, det var ju bara fånigt.
hände ingenting. Lovar du det? Det är klart jag lovar. Jag älskar ju dig. Bruden ju. Ja. Jag hjälper att fixa den här. Nej, skit. Ja, men kom igen nu, slappen. Hey baby! Come over here! Hello. So we had a nice night, didn't we? Ah, you must be Ola. Yeah, I'm Ola. Why? Well, I know about the bet and you lost. So, I hope you paid up. No, it's... There's no bet. The bet is off. Why? You earned the money. Anyway, I gotta go, so maybe we'll see each other someday. Wait, where are you going? You didn't hear the news? No. Well, I was at the press office today, and I heard that a singer got really badly beaten up. His name was Mark something. Excuse me, what did you say? A singer called Mark is at the hospital because he got really badly beaten up. That's what they told me. Hörde du? Ja. Hur kan det ha hänt? Ja, jag måste se hur du menar. Ja. Skit i det, det är inte din grej. Men jag vill det. Det är inte så långt till sjukhuset härifrån. Nej. Följ med då. Nej tack, det är bra. Jag kan följa med om du vill. Du måste ju veta vilka det var, eller hur? Nej, jag vet inte det. Jag sa ju alltså inga bilder här alltså. Det är jag, det är Lina. Det är okej, släpp in dem. Släpp in dem. Hej, jag hörde vad som hände. Hur är det? Bra. Efter omständigheterna. De har sprutat mig full med massa sköna prylar så. Så det känns bra och fina. Har du plockat dem själv? Eller nej, nej, nej. Inte. Tack. Det här är min kompis Milla. Hej. Tjena. Mark. Hej Milla. Hej. Det här kan vara helt fel tillfälle, men jag vill... Det här är min pojkvän. Jo, men den är jättebra. Han vill jättegärna att du ska lyssna på den. Ja, det är okej. Det fixar jag. Kom, vi går ut och snackar. Såg du vem som gjorde det? Jag tror inte det. Det blev lite knäppt igår kanske. Ja, förlåt. Det märkte jag inte. Har du träffat din kille eller? Mm. Vi är vänner nu. Ska du tillbaka till festivalen eller någonting? Ja, jag ska tillbaka och råda lite. Kanske vi ses? Ja, kanske. Min guldfisk. Den kan du få om du vill. Okej, tack. Om du vill ha den. Mm, jag vill ha den. Ja, men ha det bra då. Mm. Hej då. Hej då. Fy fan, vilket jävla svin det här var. Vadå? Han är ju helt jävla... Vem då? Men han som... Han Bill, managern som jag gick på hjälp med. Han tryckte in mig på toaletten och så säger han så här... Ja visst, jag ska fixa det här till den jävla killen. Om du suger av. Fattar du?
Fan, vad äckligt. Helt jävla otroligt. Så jävla vidrig. Du gjorde väl inte? Men det är klart jag gjorde. Jag var ju fan tvungen att göra det. Fattar du? Det är jätteviktigt för dig och det är skitviktigt. Skämtar du nu? Ja, det är klart jag gör. Förlåt. Jag kan inte låta bli. Han frågar verkligen det. Han är ju... Hur gick det för dig då? Vad tycker du om honom? Att ni märker. Mm. Han är ju jättesöt. Och du är ju såklart förälskad. Tja! Tja. Fan, vilket coolt hår du har. Jättefin. Tackar. Du är kompis med Kalle, va? Ja. Nej, jag tänkte bara, är han ihop med den där lilla blonda tjejen som bor i hans ställ? Ja, du menar Lina? Ja, de är så. Är du sure? Nej, jag bara undrar. Allvarligt, vad snackar du om? Vi hade lite sex igår, då tänkte jag, då är det inte så bra om han har flickan. Sex? Allvarligt? Ja, allvarligt. Du, han är faktiskt upptagen. Fattar du det? Jättesnyggt hår. Verkligen. Good day. And we want you, baby. Come on. Hej. Hur gick det? Det gick bra. Han har fått demon. Schysst. Ja. Modern. Sådär. Jag förstår bara inte hur någon kan göra något. Nej, det finns bra mycket sjuka människor. Vi har en hemlig gäst här ikväll. Jag tror inte han behöver någon närmare presentation. Tack. Jag fick lite stryk idag. Men det var några idioter som inte gillade musik. Men här ska de få en till att suga på. Jag måste berätta någonting för dig. Kalle låg med den där tjejen. Hur vet du det? Nej, men jag bara vet det. Thank you.
Vad fan gjorde du för din skull? Vadå för min skull? Vadå för min skull? Du var inte menat att han skulle hamna på sjukhus. På sjukhus? Vadå Mark? Var det du? Fan förlåt. Du ljuger hela jävla tiden! Förlåt! Jag hatar dig! Förlåt! Okej, jag måste till Mark. Ska jag följa med dig då? Jävla skitbarn! Skynda ska jag... Fan! Fan! Här är de. Polisen är på väg. Det måste bli något fel här. Jag har aldrig sett han förut. Han ser så jävla idiotisk ut, så hade jag känt igen han. Inte den andra heller. Släpp iväg den bara. Är det så smart? Sätt hit dem istället. Jag känner inte om jag fan inte igen dem. Det är bara att släppa dem. Fan, Mark. Du måste ha lite mer pondus i dig. Släpp dem! Ditt roliga med Mark, och det ska du vara glad för. Och det kan du leva länge på. Men kan inte bara få träffa honom, snälla? Nu sticker du hem till din lilla håla igen och lämnar oss i fred. Alltså, du är noll, zero för oss. Han kommer åka härifrån nu! Du kan ju alltid mejla. Se till att hon ger sig iväg. Du håller på med. Varför har du inte svarat när jag har ringt? Jag har varit hur orolig som helst. Jag sover ju inte på nätterna, det vet du ju. Lina, du får faktiskt... Öppna, Lina. Vad gör du? Absolut. De får ge mig hur mycket pengar som helst. Jag gör inte det här en enda gång till. Du måste hjälpa mig hitta Mark. Är Mark här? Mark? Nej, Mark har stuckit. Till hotellet. Lina? Är du också här? Kom. Släpp! Vad är det där för ton? Va? Här har pappa och jag flängt över hela Sverige för att hitta dig. Och så när vi gör det så beter vi som en... Ja, men förstår du inte att jag har varit orolig? Nu åker vi hem. Nej, det tänker jag inte gör. Nu gör du som jag Nej, säger! Jag tänker inte följa med! Du lösar aldrig på mig! Åh, jag är så trött på er! Akta vad du gubbjävel! Tjejer gillar champagne, eller hur? Ja. Vad sa du att du heter nu igen? Sara.
Ja, vad fan är det här då? Oj, den förlorade sonen anländer. Hej på dig. Ja, du har haft lite tufft så jag tänkte att du behövde ha lite avkoppling. Ber dem dra, jag väntar här inne så länge. Ja, lite problem i kistan bara. Ser du också bruden? Var är Mark? Där inne. Så du kan ju klä av dig så länge. Lina. Ditt jävla svin. Vad fan sa du till henne, ditt jävla äckel? Ingenting. Vad tror du om mig egentligen? Sa inte jag till er att gå härifrån? Nu får du ta det lugnt, va? Så att det inte går för långt. Alltså, jag går hur långt jag vill. Du vore ingenting utan mig! Och du har inte varit någonting utan mig, eller hur? Du har levt mig tillräckligt länge nu. Men det är slut nu. Hör du vad jag säger? Det är slut! Över! Du, vi har ett kontrakt. Be en av dina damer där rulla upp det arslet på dig. Vad drog ni på? Som du tror. Kan inte du bara lämna mig i fred? Du måste sluta så här. Alltså, jag gör vad som helst. Jag ger dig vad som helst. Vad vill du ha? Ingenting. Du kan inte köpa mig om det är det du tror. Varför kom du till sjukhuset? Kan du svara på min fråga? Om du bara svarar på min fråga och sen går jag. Jag undrade hur det var med dig. Du där längst bak. Ska du med får du komma fram och betala nu. Shit, jag har inga pengar. Jag har pengar. Tror jag. Jag bjuder. Slutet